Välkommen till Bibelhäng. Idag är vi här i Haapajärvi kyrka. Bibelhäng är en stund där vi tillsammans kan... Kom igen, öppna kappsäcken. Inte riktigt ännu, Ella. Du får lite vänta. För först ska vi tända vårt andaktsljus. Kom! Var riktigt, riktigt stilla. Nu somnar alla ljud. Så vi kan tänka på frågorna kring Gud. Får jag nu öppna den här kappsäcken? Ja, Ella, nu ska vi öppna. Ja. Först ska vi sjunga kappsäcksången. Den går så här. Här är jag och här är du. Här är vi tillsammans nu. Kappsäcken den är ju med. Vad finns i den får vi se. Här är jag och här är du. Här är vi tillsammans nu. Nu knackar jag. Ja. Vill du öppna den också? Jo. Det kolla. Den är inte alls pussy. Inte alls. Får jag titta? Ja. Vad finns där? Här är Karin. Karin är med. Hon är vår församlingsnalle. Hon kan sitta här i min famn. Får jag titta? Ja. Här är ett ljus. Ett ljus. Ja. Jag tittar en gång till. Mm. Här är ett till ljus. Två ljus. Två ljus. Ett, två, tre ljus. Tre ljus. Ett fjärde ljus. Ett. Fjärde ljus. Jag vet vad det här är. Det är en adventsstake. Fyra adventsljus. Det första ljuset tänder man den mörkaste årstiden på året. Och då väntar vi på julen. Okej. Och det andra, det tänder vi för alla världens barn. Mm. Och det tredje då? Det brukar vi tända för fred på hela jorden, åt alla. Ja, och det fjärde? Nå, den tänder man för då tänker vi på Betlehemskärnan, den stora kärnan som Gud tände på himlen. Den leder oss till Jesus. Men då kan jag faktiskt en sång som passar in i det här. Man tänder ett ljus, sen tänder man två, och sen tre, och sen fyra. Vad händer sen? Och sen tänds en kärna. Ska vi sjunga det? Jag tycker vi ska göra det. Den går så här. Vi tänder ett ljus, sen tänder vi två. Och sedan det tredje så gärna. Och när vi tänt fyra, vad händer väl då? Jo, då tänder Gud en kärna. Finns det något mera där i kappsäcken? Då får jag veta vad det är. Det glittrar. Vi vill veta vad det är. Eller va? Vi vill veta vad det är. Ja, ni ska få veta vad det är. Glittrig. Är det hårband? Nej. Men jag tycker den är jättefin. Se. Den glittrar så här. Det är en kärna. Kanske det är den där Betlehemskärnan. Ja. Men jag tror att kärnan vill att instrumenterna här i kyrkan ska visa och berätta vad den vill. Det var en bra idé. Vi ska gå och lyssna. Igen den där melodin. Gjorde du det? Ja. Ja, det var kappsäcksången. Ja, men den har också att göra med kärnor. Ah. Vet du där hemma vilken sång det är vi menar? Jag vet. Blinka lilla kärna där. Ska vi sjunga? Vi kan ta den, ja. Blinka lilla kärna där.
hur jag undrar var du är. Fjärran lockar du min syn, liten diamant i skyn. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Mm. Ska vi titta om det finns något mer där i den där kappsäcken? Wow! Vad finns där? Jag vill också se. En ängel! Åh, vad den är fin! Jag tycker också den är ganska fin. Viskar den något? Ja. Den vill berätta åt oss en berättelse om julgranen. Vi ska lyssna den. Det var en gång en liten ängel som ville bli en julängel. Inte kan du bli en julängel, sa de stora änglarna. Du kan ju inte sjunga. Varför måste en julängel sjunga? Frågade den lilla ängeln. Det är ju så som vi berättar för människorna om julen. Med vacker sång. Du lilla ängel sjunger som en heskråka. Det finns väl andra sätt att berätta om julen, sa den lilla ängeln. Ni ska få se. Hon ställde ett grönt träd framför de stora julänglarna. Ska du ge människorna en gran? Sa en stor ängel. Tycker du att julen sticks som granbarren? Fnissade en annan. Granen är alltid grön, sa den lilla ängeln. Den visar att det finns liv också när världen är kall och mörk. Precis som julen gör. Så fäste hon ljus på granens grenar. Ljusen berättar om Jesus barnet som för ljus och värme in i världen. Ljusen får de här bollarna att glittra och glimma så vackert. Bollarna är som människorna. Alla ser olika ut, men alla blir vackra när julens ljus lyser på dem. Sedan hängde den lilla ängeln upp ett långt band med flaggor från olika länder. Hon sa, nu berättar mitt julträd att julen kommer till hela världen. Till sist fäste hon en stjärna i toppen på granen. Det här är Betlehemsstjärnan. Den berättar att julen visar vägen fram till Jesus. De stora änglarna stod tysta. Så sa de, du hade rätt lilla ängel. Det här julträdet berättar precis lika mycket om julen som våra julsånger. Du är en riktig julängel. Då log Gud fader där i himlen, för han hade lyssnat på änglarna. Han sa, förresten får alla sjunga julsånger. I min stora julkör passar också de hesa kråkorna. Jag tycker det var en ganska trevlig berättelse om den lilla ängeln och granen. Ja, det var det. Men jag tycker de stora änglarna var ganska elaka först. Mm, det tycker jag också. Man får inte säga så där fult åt varandra. Nej, men ibland händer det så att man gör lite tokigt och man säger fult. Men då är det bra om man kan lyssna till den andra och börja tänka om och säga förlåt. Mm, det tycker jag också. Finns det något mera i vår kappsäck? Vi ska se. Här är en baby. En bebis? Ja. Du ska vara försiktig. Kan det vara Jesus bebisen? Jag tror det. Han föddes ju nu vid julen. Ja. Ska jag sätta honom i krubban här? Vi provar vad som händer om vi sätter honom i krubban. När Jesus barnet föddes i Betlehem en gång, då sjöng när himlens änglar på ängelkvällen lång. Då sjöngde alla änglar sin allra bästa sång. Maria satt i salet och lindrade sig.
var en ganska fin psalm det där. Jag tycker också. Och där var hela julevangeliet, hela berättelsen om vad som hände på julen när Jesus föddes. Och det är därför vi firar jul. Nu är bibelhäng slut för idag, men innan vi går så ska vi be om Herrens välsignelse tillsammans. Så vi knäpper våra händer. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Hej då! God jul!